Spana teknik. Tänkte idag prata lite grann om hur man döljer kablar i installationer. Här i konserthuset så håller vi på att installera en utställning med ett antal högtalare, projektorer och mediaspelare. Det blir en hel del kablar. Hur gör man då för att dölja såna här kablar, Gustav? Ja, det finns ju lite olika sätt. Vi brukar försöka att göra så mycket kabeldragning som möjligt inuti de modulerna man bygger. Så i det här fallet så har vi ju som aluminiumben där vi drar kablarna igenom. Oftast så vill vi gärna ta ström och el från taket i utställningssammanhang. Men i det här fallet så finns det inga eluttag i taket. Så då får vi dra via golvet. Och då är det ju bra att ha sådana här typer av kabelkanaler då, sådana klassiska som man kan köpa på nästan vilken byggvaruaffär eller sån typ av butik som helst. Oftast är de då vita när man köper dem därifrån, men det finns även från speciella leverantörer finns det olika färger. Så här har vi valt, i och med att det är en mörkt golv, nästan gråsvart, så har vi köpt svarta sådana kabelkanaler då för att gömma under trappstegen som det är i det här fallet. Och det finns i andra färger också. Vi ska dra via några dörrar, utanpå några dörrar, och då där är en ekfärg, eller det är ekdörrar, men det ser ut som teak ungefär. Då finns det i teakfärg de här också. Och det är dubbelhäftande tejp här på baksidan då, som man kan riva av och sätta fast. Mm. Kan man få tag i dem i olika dimensioner också? Jo, de här färgerna är väl lite svårare att få tag i olika dimensioner. De vita finns ju alla möjliga tjocklekar och storlekar. Så